Är bibeltexten som vi har idag den samma som den var från början? Muslimer menar att bibeltexten har förändrats, att det är många fel i Bibeln. Jag tror att en del muslimer bygger sin kritik av Bibeln på en del kritiska forskare som med rätta säger att det finns tusentals varianter i handskrifterna. En känd kritisk forskare är Bart Ehrman, som tidigare var evangelikal men som sedan lämnade sin kristna tro och identifierade sig idag som agnostiker eller ateist. Kolla det här. You know, when scribes copy manuscripts, they make mistakes. And maybe you're thinking, yeah, well, says you. Is there like evidence of this, or is this just one of your other crazy opinions? Well, again, it is one of my crazy opinions, but there turns out to be evidence. We have 5,500 manuscripts of the New Testament. It is striking that when you compare these with one another in detail, no two of them are exactly alike in their wording. They all differ. Why do they differ? Because people are changing the text. Well, how many differences are there exactly? No one knows. Because no one's been able to count them all. Some scholars say 200,000 differences. Some say 300,000 differences. Probably more accurately, 400,000 differences. It's easiest to put it in comparative terms. There are more differences in our manuscripts than there are words in the New Testament. Han säger, there are more differences in our manuscripts than there are words in the New Testament. Alltså att det finns fler olikheter eller ändringar eller varianter än vad det finns ord i Nya Testamentet. Men vad menar han med dessa olikheter som i facktermer heter varianter? Vi säger att man kopierar en text där det står, när lärjungarna fiskade använde de egentligen trasiga nät. Man skulle kunna skriva så här. När lärjungarna fiskade använde de egentligen ett trasigt nät. Eller när lärjungarna fiskade använde de egentligen trasiga nät. Nu om mening 1 är originalet och någon kopierar texten som mening 2, då räknas det som tre varianter. Men om 10 personer kopierar handskriften med mening 2, då räknas det plötsligt som 33 varianter, trots att det är samma misstag på samtliga 11 handskrifter. Varianter har inte bara med stavfel att göra, även om det är mycket vanligt. Det kan också handla om ordföljd. En del handskrifter där det står kanske i Kristi Jesu namn, och i andra i Jesu Kristi namn, eller i vår Herre Jesu Kristi namn. Eller förkortningar. Eftersom papyrus och pergament var dyra och tidskrävande att framställa använde man ofta förkortningar som ICXC som första och sista bokstaven på Jesus Kristus som vi ser på en del ikoner. I en handskrift skulle man kunna skriva så här, IJK-namn. Att kopiera en text är en process som tar flera steg. För det första så läser man texten och sen lägger man texten på korttidsminnet. Och sen för det tredje så dikterar man orden för sig själv och sen skriver man ner texten på papper. Exempel. Att skriva anteckningar på en lektion från lärarens PowerPoint. Det är lätt att skriva fel, särskilt om läraren går för snabbt genom PowerPointen. Eller om man blir distraherad av att läraren pratar samtidigt som man försöker att skriva. Det kan hända att man oavsiktligt hoppar över en rad i texten, särskilt om det finns upprepningar i texten. Kolla här i Markus kapitel 9, vers 42-48. Den som förleder en av dessa små som tror, för honom vore det bättre att ha kastats till havets botten med en kvarnsten om halsen. Om din hand förleder dig, så hugg av den. Det är bättre för dig att gå in i livet stympad än att ha bägge händerna i behåll och hamna i helvetet i den eld som aldrig slocknar. Om din fot förleder dig, så hugg av den. Det är bättre för dig att gå in i livet ofärdig än att ha bägge fötterna i behåll och kastas i helvetet. Om ditt öga förleder dig, så riv ut det. Det är bättre för dig att gå in i Guds rike enögd än att ha bägge ögonen i behåll och kastas i helvetet. Där maskarna inte dör och elden inte släcks.
Jag vet inte om du såg det, men verserna 44 och 46 saknas. I äldre bibelöversättningar, som Karl den XII:s bibel från 1703, så finns orden där deras mask icke dör och elden icke utsläckes, även på vers 44 och 46. Det var för att bibelöversättare idag har tillgång till handskrifter som är både äldre och mer pålitliga än de som översättarna till Karl den XII:s bibel hade tillgång till. En del varianter kan uppstå om förlagan är skadad, står det. Den okände mannen, eller den ökände mannen, eller den ökande mannen. Hur ska vi veta vilket som är rätt om förlagen är skadad? Eller att bläcket har bleknat? Eller att en del prickar har kommit bort? Det finns fler saker man kan säga om varianter i texten. För det första, vi har många varianter därför att vi har många handskrifter. Om det bara fanns en handskrift över exempelvis Markus evangeliet skulle vi inte ha några varianter alls. Och så är fallet med många andra antika texter. Alltså när Bart Ehrman pratar om 400 000 varianter i Nya testamentet, eller att det finns fler varianter än vad det finns ord i Nya testamentet, så är det vilseledande. Särskilt hans påstående att det finns fler varianter, cirka 400 000, än ord i Nya testamentet, cirka 138 000. En bättre jämförelse skulle vara om man räknar ihop alla ord i samtliga 5500 befintliga handskrifter över Nya testamentet och jämför denna siffra med 400 000 varianter. Om vi går tillbaka till vårt exempel med meningen när lärjungarna fiskade använde de egentligen ett trasigt nät. Om 10 skriftlärda kopierar denna mening precis som det står och vi använder Ehrmans räknemetod skulle vi säga att det finns 33 varianter. Långt fler än antal ordet i meningen, alltså 9 stycken. För det andra är de flesta varianter obetydliga och lätta att känna igen. Kolla det här från Bart Ehrman. How important are all these mistakes? 400,000 mistakes in the world. How important are they? Two things to say. First, most of these mistakes in fact are not important at all. Let me stress this point, as I think Dan will probably want to stress it as well. Most of the mistakes we have in our manuscripts are completely insignificant, immaterial, and matter for nothing more than to show that scribes in the ancient world could spell no better than students can today. Lägg märke till att han tidigare har pratat om differences, alltså olikheter eller varianter i texten, och nu pratar han om mistakes, misstag eller fel. Hur som helst finns det bara några få exempel där förståelsen av en mening förändras, men ingenstans där budskapet blir förändrat eller otydligt. För det tredje erkänner kristna att varianterna finns. En del forskare ägnar hela sin karriär på att jämföra handskrifter för att återupptäcka så gott som möjligt hur den ursprungliga texten såg ut. Det är ingenting som kristna skäms för eller försöker att dölja. Vad spelar det för roll? Har vi den rätta bibeltexten? Jo, det finns en hel vetenskap som fokuserar på bibeltextens ursprung och utveckling genom olika handskrifter. Och det heter textkritik. Textkritiken går ut på att man studerar och jämför olika handskrifter av bibeltexten. Experter eller textkritiker kan bedöma vilka handskrifter som är äldre än andra genom att jämföra handstil, hur pappret eller pergamentet är tillverkat, hur bläcket är tillverkat, vilka skrivfel som finns bevarade i de olika kopiorna med mera. När man ser till för det första antalet handskrifter över Nya testamentet och för det andra den tidiga dateringen på dessa handskrifter så anser jag att bibeltexten som vi har idag ligger otroligt nära det som apostlarna skrev för 2000 år sedan. Problemet är inte att vi inte vet vad som står i texten utan att vi inte vill tro på det som står där.